Långt ner i Dala, där björka står vit, det kommer en kråka och släpper en skit. Då skyndar sig Kolle med gaffel och kniv. Han pipprar och saltar och tar sig en bit. Den var skoj, va? Den tar vi nog en gång till. Långt ner i Dala, där björka står vit, det kommer en kråka och släpper en skit. Då skyndar sig Kolle med gaffel och kniv. Han pipprar och saltar och tar sig en bit. Jajamensan, den tar vi en gång till. Den är ojda biten. Långt nere i Dala, där björka står vit, det kommer en kråka och släpper en skit. Då skyndar sig Kolle med gaffel och kniv. Han pipprar och saltar och tar sig en bit. Ja, men det är roligt, den låter redan faktiskt. Ska vi ta den en gång till? Nej! Nej, vad är detta? Har ingen sans för musik, pojkar?